Sidor i canvas är användbara om ni ska bygga upp ett material tillsammans. Sidor finns i alla grupper och om du är inne i din grupp så hittar du sidor här i menyn. Och i sidor finns en knapp där det står plus sida där alla i gruppen kan klicka för att bygga upp en ny sida. Sidor kan också finnas inne i huvudkursen och då kan läraren ställa in sidorna så att även studenter har rätt att redigera sidan. Det ser du som student genom att när du är inne på en sida så har du knappen för att redigera här uppe. Och om du har knappen för att redigera, då kan du alltså klicka på den för att komma åt och jobba och lägga till ditt material i sidan. Det går alldeles utmärkt att bara skriva i det här skrivfönstret. Och som du ser så finns det lite vanliga formateringsmöjligheter här, till exempel fetstil, eller rubrik eller sådana andra grejer. Det går också bra att klistra in en text som du har skrivit i till exempel Word. Däremot så går det faktiskt inte att klistra in bilder, utan när du ska lägga in en bild så klickar du på den här knappen för bild och så väljer du att ladda upp bild om det är en bild du har på din dator. Och här klickar du på ladda upp bild, letar upp mappen där du har bilden och klickar eller dubbelklickar på den. Och sen behöver du under bilden skriva en beskrivande text. Och det gör du för att personer som har en synnedsättning ska kunna få en tolkning av bilden. Och sen klickar du för att spara bilden. Om du ska lägga till filmklipp eller ljud klickar du på knappen för att lägga till media. Och sen på ladda upp spela in media. Och här kan du antingen välja att ladda upp någonting från din dator eller att spela in direkt. Och jag har ett förinspelat ljud som jag ska lägga till, så jag klickar här igen. Och så lägger jag till mitt ljud. Och klickar på knappen för att ladda upp det. Nu när jag är klar med min redigering så klickar jag på spara. Och så här ser sidan ut just nu. Det går alltså alldeles utmärkt att vara flera som samarbetar om att bygga upp en sida. Men däremot så är det inte så bra att göra det exakt samtidigt, utan man kan behöva lite samordning så att man jobbar en i taget. Men det finns en väldigt fiffig funktion i sidor som gör att det blir lite lättare. Och den ska vi ta en titt på här i den här sidan. I alla sidor när du är inne som redigerare så finns det tre prickar där du kan välja att visa sidhistorik. Och då kommer det upp en lista över alla som har varit inne och redigerat i den här sidan. Och man kan också klicka för att se hur sidan såg ut efter de olika redigeringarna. Det här är väldigt bra för att kunna följa hur arbetet har gått i sin grupp. Men det är också bra om man skulle råka vara två stycken som är inne och jobbar precis samtidigt, så kan det verka som om den ena personens text har försvunnit. Men då brukar man kunna hitta den här revisionshistoriken. Och det som då verkar ha försvunnit kan man kopiera och sen så klistra in i en ny redigering i sidan.